Det sägs för övrigt att Sveriges egen Cindy Crawford heter Jenny Ölund. Och hon och hennes band Candela är gäster i Café Norrköping. Välkomna till Norrköping. Nu ska ni till att börja med få veta hur det går till på båten mellan Malmö och Köpenhamn så länge den nu kan tänkas finnas kvar innan det blir bro. Här är Candela. Med havet har vinden i mitt hår. Jag bär på ett minne, känslor från igår. Fast tiden gått och allt förändrats, så är lågan ännu klar. Du ler mot mig så vackert på fotot jag har kvar. Söker skydd för söndens vindar i din famn. Och solen glittrar bland på vågorna, du viskar tyst mitt namn. En dag på båten mellan Malmö och Köpenhamn. En kyss från dig och världen blir skön på en sekund. Sen lovar du mig trohet någonstans på Öresund. Jag ser på bilden av min lycka, så blek av tidens tand. Du ler mot mig så vackert på fotot i min hand. Vi står på akt Köpenhamn. Jag söker skydd för söndags vindar i din famn. Och solen glittrar bland på vågorna, du viskar tyst mitt namn. En dag på båten mellan Malmö och Köpenhamn. Vi står på akter dig på båten mellan Malmö och Köpenhamn. Jag söker skydd för söndags vindar i din famn. Och solen glittrar bland på vågorna, du viskar tyst mitt namn. En dag på båten mellan Malmö och Köpenhamn. En dag på båten mellan Malmö och Köpenhamn. Sannoligen går det en vind över vindens ängar, över matskålarna här. Hur smakar det, Jenny Ölund? Det här var jättegott. Jättegott. Det är perfekt en sån här vinter. Kilen då med lite socker. Ja, det är det. Fick ni sånt här i skolbespisningen på din tid också? Ja, det var inte riktigt lika tidligt. Ja, det är klart. Sånt det var... ska man inte prata med sådana här, här sammanhang. De kanske inte laddade så mycket som Björn gjorde. Nej, jag tyckte det här var mycket, mycket fint. Jenny Ölund och Candela. De här grabbarna får nu faktiskt förklara. Jag sa så här att ni satsar på sex, men det betyder, det menar jag, att ni är numera sex personer i det här bandet. Det var fem förra gången jag träffade. Ja, det stämmer. Vi har skaffat två nya medlemmar. Vilka då?
Ska vi ta reda ut en gång för alla vilka vi är nu då? Okej, vi tar längst ut det här har vi P.O. Lindholm. Ny medlem. Ja. Efter honom står Jonas Sandqvist som också är ny i bandet. Båda två lirar gitarr. Mm. P.O. lite sax också. Sjunger också. Ja, sjunger de också. Det gör alla killarna. Sen har vi Andy Johansson som spelar trummor precis som förra gången vi var här. Mm. Och så? Lite bakom här. Han är inte bakom. Nej. Men det är John Ebbesson. Han spelar keyboard. Ja. Och så är det Billy Hale som är kapellmästare i denna orkester. Det måste ju vara en ganska god uppgift eftersom det går så bra för er nu. Mira. Ja, det känns bra. Det har hänt väldigt mycket. Mycket, ja. Berätta lite av allt som har hänt. Oj. Ja, om vi ska ta det här så har vi för första gången turnerat i hela landet. Mm. Från hela vägen upp i norr och ner söder. Förut var det bara i Skåne, tack. Ja. Ja. Mm. Och så skivor på Svensktoppen och allt sånt här då? Ja, vi har än så länge ett 100%igt alla låtar har gått in på Svensktoppen hittills. Mm. Vad beror allt det här på då? Har ni hittat rätt stil på något särskilt sätt? Ja, vi har haft en idé som vi har hållit fast vid. Och efterhand har vi kommit i takt med tiden och pusselbitarna har börjat trilla på plats. Mm. En viktig pusselbit var ju när Jenny kom med 91. Kläder, Jenny, betyder mycket, har jag förstått, för dig? Ja. För din framtoning och så? Jag tycker om kläder. Ja, jag har förstått det. Det är en last. Man behöver bara öppna en tidning någonstans så ser man Jenny i olika kläder eller kanske rent av delvis utan. Va? Ja, det förekommer allt möjligt. Jo, En del av din personlighet. Det går väl åt en del tid till att titta på kläder, prova kläder och eventuellt köpa. Det är lite sådär image som det heter också, skapa profil. Ja, det kan man också. Det gör man ju även med kläderna förstås. Mm. Man visar vem man är lite grann. Och ikväll ska vi få höra lite nya låtar också. Ja, det blir det från vår nya platta. Ja, ni ska få i god ro äta upp er soppa. Vi ska... Svar och hjärtat är på ro. Ingenting kan vara bättre än att hålla om dig. Din värme ger mig kärlek, hopp och tro. Aldrig ska jag någonsin sluta tro att du en gång är tillbaka här igen. Det kan inte gå en stund utan att jag tänker på dig som ett ljus är du för mig. Ingenting är bättre än när du är här hos mig. Frågorna får svar och hjärtat det får ro. Ingenting kan vara bättre än att hålla om dig. Din värme ger mig kärlek, hopp och tro. Varje gång det knackar på min dörr så önskar jag du stod där utanför. Och när telefonen ringer så tror jag att det är du och att du ska komma nu. Frågorna får svar och hjärtat det får ro. Ingenting kan vara bättre än att hålla om dig. Din värme ger mig kärlek, hopp och tro. Kärlek, hopp och tro.
kärlek, hopp och tro. Jag blir påmind om dig varje dag. Om jag kunde få vända en dag ur mitt liv, ja då hade den dagen aldrig hänt. Jag känner efter vart vem, men jag kan inte känna något annat än kärlek för dig. Jag önskar mig tyst att du vore hos mig här ikväll. Det är lätt att vara klok när det gått några år. Bara minnas det fina man haft. Men jag vet hur jag känner så långt in i mig, att mitt hjärta vill vara hos dig. Och jag önskar jag kunde förändra någonting, men jag bränner och broarna väl. Jag känner efter vart väl, men jag kan inte känna något annat än kärlek för dig. Och jag önskar mig tyst att du vore hos mig här ikväll. Jag känner efter vart väl, men jag kan inte känna något annat än kärlek för dig. Och jag önskar mig tyst att du vore hos mig. Kan vi träffas någon gång? Jag undrar vad du vill. En liten fråga bara. Ja, jag som känner Martin. Men kan vi träffas någon gång? Det låter väl bekant. Är bara något jag vill tala om. Oh, kan bli intressant. Visst har vi hört det. Så lyssna då. Ja, jag hör på. Visst har vi hört det. Säg samma ord. Och hela vår jord. Ja, vi kan träffas någon gång. Vi ska träffas någon gång. Och jag vill förklara. Vad vill du?
borde förklara. Du finns här inom mig. Och jag börjar förstå nu. Oh, var är alla orden? Jag tror jag vet det ändå. Du, det har hänt någonting. Det gäller oss två. Visst har vi hört det. Så lyssna då. Ja, jag hör på. Visst har vi hört det. Säg samma ord på hela vår jord. Ja, vi kan träffas någon gång. Vi ska träffas någon gång. Visst har vi hört det. Så lyssna då. Ja, jag hör på. Säg samma ord. På hela vår jord. Oh, oh. På hela vår jord. Men kan vi träffas en gång? Ja, vi kan träffas någon gång. Kan vi träffas någon gång? Kan vi träffas någon gång? Vi kan träffas någon gång. Vi kan träffas någon gång. Oh, oh. Kan vi träffas någon gång? Hey, hey, yeah. Vi ska träffas någon gång. Så jag skriver om när våren kommer.